Upp. Så. Du. Så. Nej. Det var den här. Den tydligen låg kvar i påsen. Men tur så såg man det. Att den låg i påsen. Ska vi se. Så. Den ska vi ha sig som en lykta och en sån där. Så. Men där. Så, så. Jag tar det här däcket. Nej, det blev fel sån. Nu ska jag ha sån här platt orange. Nu ska jag ta raketen. Oj. Ska vi se här, hur ska du sitta? Tre där, då ska vi ha grå där. Ska se om ni kan se där. Se inte så. Där. Hur ska du sitta? Du ska sitta. Men visst, det finns ett handtag här. Ja. Men jag ska. Oh. Jo, då är det 12:an kvar. Gör vi samma sak igen. Youtubare, vi syns senare i nästa video. Men ni som sitter på Twitch kan sitta kvar. Kommer alldeles strax tillbaka. Så, välkomna tillbaka. Kan jag så. Och så flyttar vi tillbaka ljuset. Så. Sen ska vi upp. Och hej och välkomna tillbaka. Ska också säga, kanske jag sa det. Ah, ja. Öppna vår sista påse, nummer 12. Wow, så fast det runda delar också så snurrar runt här.
stor del i en liten förpackning. Ska se. Så. Det är ingenting kvar. Nej. Sen massa små saker. Lägger vi. Så. Oj, de där var väldigt små. Så ska vi ha en rund i två runda delar, en vit och en grå. Nej, han måste ligga här. En rund fyra. I mitten. Ska se jag i... Har vi en två där, så ska vi ha en två till här någonstans. Bam, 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 bam. Så där hittar vi. Lägger vi dem där. Byta vi låt också. Finns. Där har vi en. Runda delar. Så. Vi har en sån. Och sen ska vi ha en platt. Jag tror att det ska vara en. Den där med hålen i. Så. En fyra stycken såna. Ska se här, gör vi så. Ska vi vit topp. Oj, så ska vi ha 12 stycken sen, 12 stycken, 4 stycken, 3 stycken var. Två. Sen ska han peka åt varsitt håll också. Bam. Inte bara ta ni som ser här. Ni ska peka ditåt. Ja, vänta nu, jag blir lite förvirrad här. Så, vi gör så här. Vi gör så. På bilden sa jag. Så, då ska ni titta ditåt.
Nu ska vi ha en platt rund på toppen. Så. Sån, och sen ska vi ha en sån. Nej. Det finns en. Ja, här har jag inte sett. Skall på toppen. Sen ska vi ha en. Sån. En kon. Den ska stängas till. Det ska finnas en gul del här. Nej, Sunfire var den också. I botten. Så. Nu finns en svart stor kon. Så. Kan vi flytta bort den där. Nu ska vi ha. Stå här. De ska ha tre. Bitar var. Bam, bam, bam. Nej, sex kan vara. Ah, ja. Du, du, du. Vi kan halva där och halva där. Ska vi göra på den andra? Så. Pa-pa-pa-pa-pam. Så. Flytta i på här. Här är sista steget. Så.
Skal jeg verkligen sitte noe der mellom? Ok. Skal vi ta det? Det gjør vi så her. Blir det nok lite blänkande, skal vi si her. Her har vi raketen. Så. Du, whoop, flytter vi den dit. Har vi en stor platt del? Ska vi ha den här. Två runda. Syns som fyra med ettar. Sen ska vi ha... Men det har jag inte sett. Ser lite looting. Ska vi ha i mitten. Du sitter där. Nu ska vi ha en åtta. Ursäkta. Nu ska vi ha fyra sådana där. Nu ska vi ha fyra fyrkantiga orange. Jag ska säga guldig. Det ser orange ut som. Man kanske det glimmar för det är guldig, orange guldig någonting. Nu kommer jag nu. Nej. Där. Så. Sen ska vi ha de här sen. Två. Fyra sådana och plus en, två sådana. Först fyrkanten på.
Ska vi ha två till sådana här guldiga? Ja, guldiga är de där. Vänta, där jag. Jag måste kolla. Tyckte jag satt dem fel. Så ska jag sitta egentligen. Så kan jag placera dem här på kanterna. Kan det finnas en sån? Så blir jag en svart liten. Vi ska ha två stycken av sådana. Cirkel. Nu ska vi ha fyra guldiga med en liten kant på. Ska vi se, vi ska titta någonstans. Där, vi flyttar från där. Ska vi se, du ska sitta så, jag gissar på att du ska på det hållet. Ska det finnas en gul? Bam. Så, sen ska vi ha. Det är som bägare och det ser ut nästan som ett verktyg. Nu ska vi ha guld liksom. Där åkte han iväg. Tur hade lådan under. Ska vi se här. Så ska vi sitta, så ska vi göra tre stycken sådana till. City var två. Så tar vi den fjärde. Så.
En Kiruason. En Kiruason. Ska vi ha en cirkel. Två stycken ska vi ha till mig. Ska vi ha henne? Granna. Jopp, det gjorde han. Två med en sån plus i. Två stycken sådana till och med. Ja, sen ska vi ha två vinklar här. Så ska vi ha två med en. Här är det en vanlig två. Där då. Två övar. Den såg jag var den där då. Där. Ska vi så. Ska vi ha två. Och sen ska vi ha... och... den här. Sen ska vi ha en panel till. Sen ska vi ha den. Sen ska vi ha en sån. Och en sån. Nu ska vi ha den här. Så under delen, över delen. Vad gjorde den där plattan då? Den har vi där. Så. Där har vi en liten rymdgubbe där. Tydligen ska finnas en flagga här. Så ska vi ha en liten till rymdgubbe. Nu ska vi ha en tredje utanför. Det står näs. Kan vi flytta? Kan vi sätta den lilla rymdgubben där? Nu ska vi ha en
blå. Cirkel. Den. Det ska finnas. Så. Ska det finnas en guldig kvar någonstans? Där har vi den. Kom alldeles strax tillbaka. Gör vi så, blir vi tillbaka. Kanske ska lite musik också. Du. Ska vi se, en. Ska vi sådana, ska vi 8 stycken. 4, 5, 6. 7. 8. Så. Vi är tillbaka till jorden. Yay! Ska vi bygga ställningen till den här? Vi ska ha en blå. En grå. Det är 60. Ja. En ställning. Ska vi ha en gul och en sån. Sen ska vi ha 4. Ja, 4 gula har jag ska ha. Ska ha 4 låsningar.
Har jag redan gjort. Ubisoft. Ah, kanske jag gör på den andra också, så vi är två stycken sådana. Till blå. Motsatta benet. Och där ska vi göra de sista så här. Ska vi göra det ihop med den här? Så. Vi ser en andra bit, kanske inte visste klokt, men så här ska den se ut. Ska jag göra en till sån här? Så, nu är det två sådana. Ja, de här ska sitta bakre, mitt, bakre, mitten, främre delen. Ah, rymdkapseln får plats i den näst sista delen, man tar bort hatten. Ska se, ni kanske lite ser. Där har vi kapseln. Jag säger kapseln,
Jesus. Moonalander. Den här ska tydligen gå in i den där och sätta sig på den där. Ja, då är vi klara. Så, vi blev det. Ska bara ta bort boken. Då lägger vi boken där så länge. Nu har vi... Jag vet att det inte är den bästa kameran i alla fall, så att, men det går att se lite av. Sen har vi... Dun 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 dun. Och den är en meter lång. Så, då gör vi ska på. Whoop. Kan vi göra så här. Snart tillbaka. Vi ska bara flytta tillbaka. Du. Ska bara sätta... Där kan vi släcka. Så. Flyttar vi lite saker. Så. Oj. Så. Där. Skriv vad ni tyckte i kommentarer. Om ni har byggt den här. Vad ni tyckte att bygga raketen. Apollo. Saturn 5. Från Apollo-programmet. Så om ni vill se mera, vilket format ni vill ha. Jag har testat två format nu. En är ganska lång. Och nu har de påsar. Jag tror jag ska ha en påse. En avsnitt för varje påse. Men det beror på hur mycket är i påsen också. Men om ni vill se mera, tryck på tummen upp. Ni som sitter på YouTube. Så det var så ni hittar mig här. Twitch, Twitter, YouTube. Jag vill tacka alla som tycker på följa-knappen. Och för er som har tittat. Tryck på subscribe som finns väl här nere på YouTube. Om ni vill se mera. Bye-bye. Ha det bra. Tack. Whoop.